Hörrni, nu tänkte jag spela ett stycke som har blivit mitt livs första och med stor sannolikhet helt också sista svensktoppslåt. Den låg faktiskt så länge som en vecka på tionde plats 1979. Och det var tänkt att bli ett gitarrstycke från början, som instrumental, som författaren Beppe Wolgers fick höra. Och då sa han att det där är ju visserligen trevligt, men det där är ju en sång, kan inte jag få skriva en text? Jag vill hinna sjunga, ja.